Det jinx. Ja, fräscht. Hej hej och välkomna till... Lite överallt. Lite olika kanaler. Till Ort hette väl spelet i alla fall. Ort online, va? Ort online. Ort online. Vill ni presentera er för fan? Ja. Den här fyrkanten här först. Vilken av? Vilken... Ja, just det, den vänstra här. Den orangea. Ja, figgen. Äpple. Och Girex. Hallå. Just det. Hallå. Mörk. Kan vi gå in i vänstra? Ja, kan man inte slagga eller någonting? Och Whippet! Kung Lord Whippet Megatron. Jag tror faktiskt inte det går. Kan vi försöka fokusera lite nu? Det här är alltså Ort online. Det här är alltså Ort online. Det här är väldigt väldigt early access spel, eller hur? Ja, det är ganska. Jag tror den fortfarande är ute under vad heter det? Early access. Nej, ja, man kan köpa den som early access på Steam, men fasen heter den? Där man kan, inte Greenlight, där man kan donera pengar så blir det någonting. Oh, backpacking. Packer. Packer. Ja, typ. Backer. Mm. Som ni ser så är det en Minecraft-klon av rang. Ja. Fast den är faktiskt jävligt snygg. Ja, den är asball. Man får börja med massa block. Jag tror att det är säkert bara nu i början, förmodligen, för att man ska kunna testa betan säkert. Eller early access, så får man börja med massa saker. Och sen har man då en pickaxe, axe, shovel, grappling hook och några jävla slingshots här. Sätter jag ut saker då? Ja, du vänsterklickar ut dem. Precis som Minecraft. Jag vill eller högerklicka menar jag, för fan, lyssna inte på vad jag säger. Ja, tack så mycket. Okej, jag kunde inte sätta facklor på väggarna, det var bara det. Om ni trycker på E så får ni upp mer grejer. Ja, men vad fan, jag sa det för 2 sekunder sedan. Jag sa, trycker man på E så får man börja med massa saker, men det är säkert bara för att det är en early access, jag säger det igen. Alltså, det man skulle kunna göra, det är om man trycker på E så ser Det som är lite anledningen till att det ser lite laggigt ut, och du har hela hinken full med blocks och du väljer bygga av is. Ja. Hur coolt. Du ser, det fanns ju sånt här du kunde bygga av. Ja. Förlåt. Ja, hej och välkommen till vårt nya hem. Det ska vara en jävla is och iglo. Det verkar inte spela någon roll om man använder yxa eller spade. Jo, det är det. Nej. Det är så. Jag kanske gör. Och... Ja, då tar vi den blocket här. Så. Då sätter jag ut blocket då. En högerklick, vad fan? Är du född igår eller? Ja, man kan tro det. Här ser jag att det är någon annan som har... Ser du här? Här är någon annan som har hållit på. Var det här nere menar du? Varför? Ja, men det är massa... Det är massa block utställda liksom. Ja, här är ett hus. Det är inte Whippet på. Nej. Spelet är ju också online hela tiden. Ja, så att det är inga servrar som i Minecraft som, alltså, eller single player, utan det är antingen online eller inte alls. Ja, och man kommer kunna kunna fasen vilken dålig FPS det är. Man kommer kunna teleportera sig mellan världarna med hjälp av portaler i realtid. Ja, just det. Vad gör ni nu? Det finns inte ens mobs utsatta nu. För att det är så early access. Vad gör du? Vad är det? Det låter ju som... Men jag gräver i mitt hål. Jag är en dvärg och jag gräver ett hål. Gräver hål. Det var du som sa det. Ja, exakt. Jag fick bort det. Alltså, sen ser man när man gräver de här blocken att det kommer så här fyrkantiga grejer. Jag tror inte att de har gjort texturen på blocket. Nej, alltså den själva där blocket som droppas med. Nej. Men annars, alltså spelet i sig känns ju precis som du sa där, Figgen, att detta skulle lika gärna kunna vara Minecraft 2.0. Ja, precis, 2.0. För det är riktigt så här. Jag tycker att det är skön stil. Ja, precis, det är skön stil, och själva rörelsemönstret när man går runt är nice. Sen att det inte finns några player models är väl en intressant detalj. Ja, jo, det kanske vi ska säga. Men det här är nog väldigt intressant att se om ett halvår hur vart det har kommit. Mm. Jag gör det man inte ska göra. I'm digging down. Ja, men det gjorde jag också. Vad händer om vi gräver ner då? Du gräver liksom. Jo, men vad händer när vi kommer ner?
Ja, jag vet inte, du kommer väl ner till Drakulla eller något sånt där? Drakulla. Drakulla! Är det Modin där eller? Det är Onyxia som bor här nere bland de små dvärgarna och gnomerna, va? Trollen. Nej, så att jag kanske, vi kanske var lite otydliga förut när vi... Oj, här var det något. Vad händer nu? Är trumman? Ja. Vad var det för något? Jag vet inte, jag sa jag, jag vet inte. Eller var det Vipit som satt ut de här trattblocken här, eller? Nej, nej, det är det någonting som låter. Är det de här blå, kan eller som jag hoppar på? Jag hittade så här röda block, hittade jag här. Är det de jag satt ut? Jaha, det låter okay. Som satan att hoppa på dem. Jaha, ja men det är väl trummor då? Här måste hoppa du inte på dem då. Förlåt då! Jag är en whippit, jag gräver ett hål. Gräva, gräva hål. Gräva, gräva hål. Det är ju inte så här, de här player modelsarna kommer ju inte se ut som fyrkantiga orangea grejer sen. Det blir väl mer åt Steve-hållet skulle jag kunna tänka mig. Ja, de snackar väl olika raser i alla fall. Okej. Okay. Cool! Kan man vara dvärg då? Ja. Mission complete. Affirmative. Nej, kan man vara någon från fruktfolket också? Nu blev det svart. Oj, jävlar vad mörkt. Kan man vara fikad? Oj. Check. Jag satte ut en axel. Vad heter det? En fackla. Katlagrottan! Vi har kommit ner i Katlagrottan, Figge! Det är vampyrerna! Va? Drake kanske det var. Okay. Drakeull alltså. Mm. Sämst. Tack för kaffet. Det är hon bygger grottålen. Du, det är ljust ute. Brunnsålen. Du kallar mig sin hit. Ja, men jag säger bara. Just det, ja, nej, det är ljust ute. Nej, men jag vill se vad som händer när man gräver... Okej, ska vi gå upp då? Oj. Fan, ska vi behöva gå upp hela vägen? Och nu regnar det med. Ja, är det något intressant där uppe? Annars kommer jag inte upp. Ja, det är lite trappor. Guldtrappor och hus. Ja, jag vet du vad? Jag kommer upp. Jag tror att det är lite mer intressant att se vad som där finns där uppe. Och, än, och en penis med två punkthjul här borta med. Nej. Jo. Ingenting sånt på våran kanal är barnvänlig. Okej, okay, det är en lollipop med två tuggummi kulor. Men sluta då ditt jävla miffo. Jag måste ju komma upp här om foster. Ja, men inte, kan du vänta? Snälla, snälla. Nej, vi har ju grapplehooken. Kan du vänta tills jag har kommit upp så du slipper att skjutsätta i block varje gång jag är på väg? Fan, vad trött jag blir på dig. Åh, vad fint regn. Väldigt harmoniskt. Oj. Vad har du gjort nu? Vadå jag? Nej, ska jag behöva stå så här? Men då, jag har inte gjort något. Nej. Det är inte så fall som har. Vad har jag gjort? Så, check. Du är en dvärg och du gräver ett hål. Gräver, gräver hål. Jaha, det var oh my god! Figge, du som har dött en gång, eller ett par gånger. Nej, vadå? Jag har dött en gång. Ja, det är ett par gånger. Vad ser man livet? Nere till höger. Vilken av dem? Är det hjärtat? Ja, och sen är det väl någon typ av food-grej eller något. Jäklar, den här grappling-hooken var asball! Ja, det var det bästa i spelet. Den här är svincool, den här grappling-hooken. Man kan... Jag vill ha en sån i Minecraft. Ja, det hade varit awesome. Tänk om det är ett sånt... I något sorts mod. Det kanske finns. Ah, Just om man skjuter uppe på hörnan här så flyger jag liksom upp. Och sen högerklickar man för att komma loss. Men det lossnar ju inte min. Högerklicka. Ja, men det gör jag för fulla mugga. Yeah. Nej, men jag kommer ingenstans nu. Okay. Jag tror att det ser ju väldigt så Minecraftifierat ut, förutom att det är lite sådär hörn och så på blocken som inte gör att det blir helt... Lite trevligare terräng liksom. Ja, faktiskt. Lite kisslat. Ja. Och därav så är det, skulle jag precis kunna tänka på att det är så här Minecraft 2.2. Så det här kommer jag definitivt kolla in om ett halvår. Ja, ja, absolut. Inte något snack om saken. Ja. Nej, eller senare. Ja, men om man kollar det någon gång i halvåret tror du... Jo, precis. Jag har varit så jäkla sugen på att spela DayZ förut när vi snackade om Early Access spel. Fan, jag har inte spelat DayZ standalone på jättelänge. Nej, inte jag heller. Men de kommer upp med fordon i vår. Gör de det?
Ja. Sjukt coolt. De har börjat testa fordon nu. Oj. Upp! Check. Ja, det tror jag här... var det detta spelet som skulle lägga in quests och sånt också? Nej, vad fan var det för spel? Nej, det var Cube World. Va? De la in quests och sånt. Har de gjort det? Ja, eller ska de ja det där fula saken som... Nej, jag tyckte inte det var fult alls. Jag tyckte det var asballt. Jag spelade typ ett par gånger. Nej, men jag spelade ett par gånger och sen ville människan... Eller jag kanske. Nej, jag kommer inte ihåg. Men jag har lust att testa det igen. Cube World. Har det hänt någonting med Cube World då? Nej, det vet jag inte. Jag vet inte ens om han utvecklar den ens håller på och fortsätter. Jag tror han tog pengarna och stack här för mig. Ja, men... Wicked, liksom. Ja, han hade väl en paus, eller han och hans flickan. Hade väl en paus, tror jag. Det var väl ett utmärkt tillfälle att utveckla spel. Mm. Med Space så klättrar man tydligen upp för grappen också. Det var ju trevligt att veta. Visste du inte det? Nej. Mm-hmm. Ah! Snabb fråga, när sände vi det här? Imorgon bitti. Imorgon bitti! Då skulle jag passa på att säga det att... Figwhip är otroligt nära 10 000 prenumeranter, så ifall ni inte prenumererar så gör det. Oh, käften, jag vet att det inte är slut än, men jag vill bara säga det. Och GNX är också jäkligt relativt nära 10 000 prenumeranter, ja. Så att om ni inte redan prenumererar på GNX LP så gå in och prenumerera där. Det finns en länk i beskrivningen, vice versa Figwhip och Duel The Gaming Extra. Då. Mm. Så vill jag bara ha sagt, för 10k är 10k. That's, så är det liksom. Ja, det är inte bara 10k, utan det låser ju upp lite coola grejer med. Ja, det gör det också. Cool. Det berättade du för mig igår. Ja. Vad har jag missat? Att det låser upp lite coola funktioner på YouTube. Jaha. Tror du att det är någonting jag aldrig använt? Jo, du har använt det ett par gånger faktiskt. Okej. Okay. Mm-hmm. Mm. Mm. Interesting, I say. Nej, nu kommer fråga vad det är. Tittarna undrar vad det är för någonting, och då kan vi bara helt enkelt säga så att det är, man kan namnge folk som är med i videon på ett helt annat sätt. Man kan credits-grejen. Ja, man exakt. Kan ge credits åt folk. Och det är ingenting som tittarna kommer se någon skillnad på. Nej. Eller märka någon skillnad på överhuvudtaget. Det är bara det att när någon ska leta upp till exempel någon som har varit med då i videon. Eller, ja. Det blir enklare för dem. Ja. Jaha, man har bara 50 blockar varje. Det var ju lite taskigt. Ja, fast jag tror, förmodligen så kommer du inte, om jag tar upp mitt inventory här, så har jag förmodligen kommer du inte ha något block. Nej, från början. När early access är slut liksom. Nej, nu. Käft. Okay. Shit, vad snyggt vatten. Ja, jag måste försöka. Det blänker. Det är ju som en liten shader nästan. Ah! Ja. Här uppe står jag. Jag undrar om man kan bada i vattnet. Ja. Check. Det är någon som har grävt eller byggt flammor, heter det. Den undervattensbas under med. Jag dog! Du kan sätta ut facklor här! Under vattnet? Ja. Åh, coolt! De har sådana här dynamiska ljud och grejer med när man hoppar ner. Och när man accelererar upp så blir det någon slags sån vindljud. Vindljud. Ja, du vet det där. Ja, precis. För jag hör lite här under vattnet nämligen. Ja, det är också lite bubblor och lite grej. Det är nog bara för whippet och gas i magen. Käften, la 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 la. Vänta lite. Tyst lite. Kan ni försöka vara tyst en gång bara? Ja, nu kan ni prata igen. Okej. Okay. Försöka vara tyst. Det är skitsvårt. Ni sitter bara... Fan. Nej, men det var lite sån här environment sound också. Lite fåglar och skit i bakgrunden. Nej! Rumpnisse! Det hade visst det. Jag vill kunna springa. Du menar att du har inte hört fåglarna förrän nu, eller vad? Jag har inte tänkt på dem. Nej, men vad fan. Fast riktigt bra ambient sound ska man inte behöva tänka på. De ska bara vara där. Och då var du här. De är ju här. Jag är ju bara att de har hört dem. Figen? Ja, jag tappar bort mig. Och... Dubbeltappa på W. Oj, vad han joggar. Dubbeldutt. Som gamla Minecraft-sprinten. Aha! Alltså. Coolt. Mm. Fast den använder jag fortfarande. Ja, det gör jag i och för sig med. Nej, det gör jag nog inte. Jag har gått över nu, tror jag. Så jag använder kontrollknappen.
Det här tycker jag om, att man kan springa upp för väggarna när blocken är borta så här. Alltså när de är halvsnia. Ja, ja, men jag hoppas ju för övrigt att grapplehooken är ett item som man får väldigt sent. Ja, eller crafta på något sätt i alla fall. Ja. Ja, men ett dyrt item, för det liksom ger jätte... Man blir jättesnabb liksom. Mm. Men du, vänta nu, grapplehooken, kan du skjuta hur långt som helst med den? Nej. Nej, det kan jag inte. Jag letar fortfarande efter det nu. Wow. Där är vatten i alla fall. Jäklar, för man trycker framåt när man har den så flyger man ju hur långt som helst. Du, här är någon som har börjat bygga ett hus. Jag tar över den här marken, tror jag. Åh, med skift så kan man ju sänka ner sig med grapplehooken. Okej. Okay. Jaha. I did not know. No, I did not. I did not. Vad kan man mer göra med controls? Det finns massa saker. F så ändrar man den där. R, C. Enter är fullscreen. Escape, main menu, selfie. Oj, här är någon som byggt hus. Selfie! Vilken då? Hur då? F. Oh my god, look at this block. This block is amazing. I'm an orange block. Om jag ställer mig så här, så ser det ut som en dörr. Du är en dörr. Du är en dörr. Nio dörrar. Nio dörrar. Har ni sett... Batman! Nej. Nej, under vattnet så här borta skulle var det någon... Ja, jag har sett under vattnet. Det är bara en massa ställen som folk har byggt här. Mm-hmm. Alltså inte för att det är på något sätt otrevligt. Men jag tror att de har byggt det och sen har de bara, nej, fuck it. Ja, folk har testats lite med byggen liksom. Ja. Men det här har varit coolt. Man shit, vad snyggt! Vad då? Vattnet rinner här. Var? Titta på kartan. Vilken? Hur får du upp kartan då? Nej, jag har ingen karta, men jag menar... Titta åt... här, jag ser ditt namn. Jag ser Inks i alla fall. Och... Ja, kommer. Det kan jag tänka mig att göra. Mm. Men snart så. Hur craftar man då? Ja, det kan nog inte göra. Det finns någon crafting. Det borde finnas ett crafting table av något slag. Ja, men jag tror inte det finns någon crafting ens i det vi fick. Men shift är i alla fall samma som Minecraft. Du ramlar inte ut över kanten med shift. Och du håller inte shift. Trevlans. Var rinner vattnet nu då? Show me. Där ser jag whippet. Vart är Jinx då? Ja, jag är i vattnet. Där är figgen. Ja, du får komma upp då. Vad är ja, men du då? Ser ju inte... Ja, men titta på... Människa! Titta åt mitt håll, jag är här borta. Ja, men vilket håll är det då? I pyramiden. Follow me, Jinx. I pyramiden. Om du bara gör en 180 eller 360 så ser du mitt namn. Ja, jag ser på... ditt namn nu. Mm, kom hit. Man kan springa snabbt i vattnet med. Ja, det låter väldigt tungt. Det är inte realistiskt. Ja, man kan ju crawla. Crawla. Det är svårt att komma upp då. Ja. Vilken är svårt att få upp den? Känner du mig som whippy, tänkte jag precis säga. Oj. Jag bygger en liten brygga här. En liten brygga för att du är lite whippy. Ja. Vad är det som sagt? Mm. Nej, det var bara för att du skulle slippa säga det. Okej. Okay. Visa oss vattnet nu. Amen. Show us. The meaning of being lonely. Det rinner. Åh! Asfalt. Cool. Det rinner liksom inte som ett block, utan det rinner snett ner. Nu vill jag göra ett vattenfall. Prosit. Oj, sorry. Det kom helt oprovocerat. Sa du prosit med CH eller prosit med S? Prosit. Prosit. Samma. Prosit. Prosit. Hur plockar man upp vatten då? Jo, men det borde ju finnas crafta på något sätt. Eller är det så att om man bygger in till vattnet så här och sen plockar bort blocken. Ja, could be. Could be. Det är ju rätt logiskt. Ja, det borde Minecraft logiskt i alla fall. Ja. Att... Så här. Om jag tar bort det här blocket här nu så borde det vara helt borta. Check! Funkar det? Nu ska vi se ifall det funkar i ett vattenfall så här då. Japp! It's waterfalling. The water is falling.
It's nice. Mm. Wow! Oj, oj, oj. No. Han är på väg upp till templet där. Ja, vi går dit och avslutar, säger jag då. Det är check. Hur gör check. Man då? Avslutar. Nej, men hur man simmar fort. Ja, du använder ju din grappling hook såklart. Jävla fusknisse. Mm. Ja, det är fusk nu. Okej. Okay. Okay. Fort det är jag som tänker på en sak och du inte har tänkt på den, då är det fusk. Nej. Men det där missbruket du håller på med och använder din grappling hook överallt. Oj, där dog jag. Kolla, han ligger bara i bitar här. Gör det. I köttslamsor. Åh, oh, jag plockar upp han. Hans block. Okay. Jag hänger här. Ah, men vad gör du, Whippy? Ah, jag hänger. Okej. Okay. Glöm inte nu att gå in på Dualdigame Extra, GNXLP, Fink Whippy, Instructions on Clear, Chris Whippy, det ska jag ha mycket kanaler om. Jag orkar och inte. Och ta de andra 2000 kanalerna på YouTube när du håller på. Check! Ska vi säga PewDiePie med? Han behöver ett par stycken till. Gå in på PewDiePie så spammar ni våra namn. Det ger så bra PR och folk uppskattar sånt verkligen. Okej. Okay. Ja, okay. Ah, ja. Nej, gör inte det. Jag ångrar mig. spammar bara Dual Gaming Extra. Så, check. Ja. Något mer ni vill ha sagt? Nej. Käften. Ge en XLP. Ja, sämre det nu. Mm. Att vi lägger ner innan det blir för otrevligt. Så att det här var Ort Online. Det kommer säkert bli asballt om det är så ett halvår eller ett år kanske. Mm-hmm. Men just nu är det lite som sagt Early Access. Och det är det grejen med Early Access-spel är att man ska veta om att det är Early Access. Exakt. Det är inte bara att man, det här är ju skitdåligt. Kolla här, man kan ju inte ens, fan det är ju inte ens en gubbe, det är ju bara en fyrkant. Jo, men det är därför de ger oss Early Access för att vi ska testa det och komma med bunkrar. Jag ser grym potential i alla fall. Absolut. Det gör jag faktiskt, jag med. Jag tror det kan bli grymt som fan. Yeah. Ja. Mer om inget det här i nästa video med något annat. Ha det gott! Ha det hej, hej! Puss, kom! Hej, hej! Whippet suger. Sug. Sug.